Ja, du har sett och hört berättelserna från de svenskar som kommit hem från Gaza. Vad tänkte du? Först vill jag säga att det är en lättnad att se första svenskarna komma hem välbehållna. Jag hoppas att uppgifterna stämmer, att också resten kommer att släppas och att alla svenskar ska kunna komma hem välbehållna i närtid. Jag tycker deras berättelser understryker det vi redan har sagt, att det här är ett oacceptabelt övervåld, dessutom på internationellt vatten. Det finns nu, vad jag kan uppfatta, en väldig samstämmighet i internationella kommentarer att här behövs en omedelbar, oberoende och noggrann undersökning kring vad som har skett så att det kan beläggas. Och syftet med det ska naturligtvis vara att dämpa tilltron till våldsanvändningar och att få Israel att byta attityd och inställning när det gäller detta, och dessutom, vilket är viktigt att påpeka, häva blockaden av Gaza. För uppkomsten av de här humanitära transporterna är ju akt och mening att nå fram till utsatta människor som rimligen borde åtgärdas istället med att man häver blockaden av Gaza. Hade du kunnat föreställa sig den här utvecklingen för Ship to Gaza-resan? Jag tror att det för de som deltog i resan var ett övervåld som de inte rimligen kunde föreställa sig skulle ske. Och det är alldeles uppenbart att det är en situation som någon har tappat kontrollen över, men det är ändå oacceptabelt att en humanitär transport och obeväpnade människor, oavsett om det är handgemäng eller inte, kan inte leda till användande av skarp ammunition och till övervåld på det sätt som här har skett.